Gjorde du? Martin, du var inte inne då. Jo, han var ju med när vi byggde den. Jo, men alltså då när du dog. Då dog jag fruktansvärt mycket. Ja, just det. Men... Jo, Martin, han dog ju massa. Oj, engelska. Oj då. Martin. Martin har inte gjort sina engelska glosor. Inte jag heller, men jag vet inte vad jag ska till skolan. Martin? Ja? Måste du dra? Jag vet inte. Han sa bara engelska glosor. Hopp. Hej, vad minns jag det? Där. Men det här är nog en av de nya låtarna, tror jag. Nej, inte den gula. Ja, ah, nej, nej, det är det inte. Jag har typ inget iron. Det har jag. Mycket. Fast inte mycket. Men det är det. Jag sa att jag har inte mycket iron. Du bara, det har jag. Fast inte mycket. Jag har ganska mycket. Mycket då. Och stark. Tjosan, den flög. Jävlar. Ser den flög ut och landade på pressureplaten. Jag drar för en stund då. BRB. Vad är du, Sander? Jag känner på mig att jag kommer dö också. Jag bara nej, lite där. Det låter ju inte bra. Nej. Vad ska vi göra åt det, Sander? Jag vet inte, Johan. Inte jag heller, Sander. Guld. Vad gör du då? Jag försöker hitta... Va? Mycket XP. Eller vilken jag inte är. Tre. Ja. Så det här är en långa Har du dött eller? Komplicerad vägen ut. Vägen ut. Den är lite knepig. Har du en labyrint där inne eller? Ja. För att kunna ta sig till själva farmen måste man gå igenom typ den värsta labyrinten. Oh, no. No. Sanne, kan du skriva in times at 0? Hej. Var det natt eller? Ja. Jag vill inte bli dödad av ett par explosivt laddade creepers. Ja. Fast de kan ju springa sig på dem också. Ja, fast det fanns en massa skeletons där och så. Mm. Och skeletons kan skjuta creepers och då så sprängs de bara direkt. Skipojski.
Liten monsterspawner. Va? Nice. Vad för slags monster? Vanliga. Nej. Vad är ett vanligt monster? Jag vet inte. Heter de något speciellt? Nej! Ja, zombies. Ja, just det. Det heter de. Jag hade 60 diamanter på mig. Kan du hitta tillbaka? Nej. Inte? Nej. Aj då. Gick typ kanske 20 minuter i en grotta. Vad är det? Nu allt är borta för evigt. Jag måste verkligen göra en vetefarm. Har du ingen? Inte här vid mitt nya hus. Fast melon är ju bättre. Ja, först jag behöver det för att kunna breeda. Ja. Då är vete lite bättre. Ja. Det går ju inte med melon, tror jag. Det är det jag menar. Jag vet. Du skulle bara låtsas vara lite vitsig och säga. Så. Alltså varför har du så himla många vargar? För att vargar är coola. De är mina buddies. Jag vill inte störa dem. Jo. De sitter där på vägen liksom. Ja men de gör väl det inget? Jo. De stirrar på dem på dig. Och. Är de läskiga Sander? Jag blir jätterädd. Ja, ska jag komma och hålla dig i handen så kan vi gå förbi dem. Nej. Nej. Modigt av dig. Jätte. Ja, du är en riktig hjälte. Så modig är du. Alltså. Är du inte det? Nej. Nej. Mm. Skit i dem. Va? Skit i dem. Jag ska göra en färgmaskin. Färgmaskin? Ja, färgad ull. Du vet, i nästa 1.0, typ 1.0.1. Så växer ull tillbaka. Även färger. Som du har färgat ett får blått tar dess ull. Så, och så väntar du lite så kommer den att äta gräs så jorden blir liksom plöjd. Ha. Och då så kommer det svärg tillbaka. Plöjd. Va? Och fult. Ja. Så var det i början. I alfa när får först kom. Jag har lite vete. Jag kanske ska ta med mig lite bröd. Fast bröd är nästan effektivare. Finns mer av det. Ja, jag gillar bröd på det sättet. Jag gillar bröd med melon. Gör du? Mm. Nej, jag vet inte. Jag gillar bröd mer än melon på ett sätt. Det beror på vad det är för bröd. Men det är så här typ Skogaholmslimpa. Eller om det är liksom sån här mörk skit när jag äter till frukost. Mörk? Ja. Det är jätteäckligt. Det är det jag äter till frukost. Jag hatar mörkt bröd. Jag äter inte frukost varje dag. Mörkt. Jaha. Mörkt. Nu ska jag råna ditt hus. Ditt nya hus. Nej, jag ska se vad du har där.
Du har ju inget där inne. Nope. Det är ju bara stått så här i typ några veckor. Nej, du. Jag har gjort väldigt, väldigt mycket. Men du har ju stått där är någon kista. Jag ska se vad det är. Inget. Nej, jag har inte flyttat in än. Hallå. Hej, hej. Oh, nice övervåning. Vad sa du? Nice övervåning. Jaha. Vad trodde du jag sa? Säg. Nej. Jo, säg. Johan. Nej. Jo, säg. Nej. Du kan skriva till chatten. Nej. Jo. Alltså, det är inte så att det är pinsamt att säga. Jag har till och med glömt bort det nu. Fast. Nej, det har du inte alls. Nej. Säg. Nej. Säg. Jo, det var pinsamt. Jo. Det är inte pinsamt. Den här grisen är pinsam. Säg då. Vågar du inte? Alltså seriöst, jag har glömt. Nej. Jag hörde. Jo. Nej, jag hörde på dig. Hörde du på mig? Ja. Hur jag går, hur jag andas. Va? Vad snackar du om? Du hörde på mig. Va? Men hur fan ska du kunna höra det på mig? På din röst. Jag hörde på din röst. Min röst. Min vackra Lena honungsstämma. Okej. Har jag inte en vacker röst, tycker du? Ha. Så det kan du inte svara på. Är det lite pinsamt? Ja. Är det lite pinsamt? Nej. Nej, nej. Jag hörde på din röst. Jag tänker inte svara för att inte du tänker svara på min fråga. Nej, okay. Jag glömde bort vad du sa nyss. Okej. Kolla här, får. Jag vet vad jag har. Jag vet det! Kom då. Hittar du två får? Jag har massvis med får. Oh crap, det dödar sig själv! Kan man göra det med vargar också? Ger dem vete? En varg? Ja, fast... Alltså, titta. Det funkar inte jättebra. Okej. Okay. Det funkar typ ibland, och ibland dör vargarna. Så, ja. Har du gjort det någon gång? Ja. Då och då, de, eller? Ja. Du kanske inte går. Jo då. Kom här, era dumma korkade får. Åh, jag skulle ha haft 13 i månader, nu är jag bara 7. Vad nödligt. Life is life. Jag ska se här, mamma. Du också, kom. Kom, allihopa. Jag tror Martin hade 8. Dåligt. Jag vill också ha 8 diamanter. Martin har 8 diamanter. Kom, får. Så. In här. In här, så kom. In här och så. Haha, lurade. Jag måste nog en spanska läxa nu. Ja. Men jag tror ändå att de tar och avslutar det här. Så ja. Tack för att ni tittade som vanligt. Och vi ses nästa gång. Hej då. Så ja, hej då.
Hejdå.